Nej, men hejsan, välkommen till min video på min lilla YouTube-kanal. Jag hoppas att ni har en fantastiskt trevlig dag ute i världen. Med oss är det bra, det är nice. Jag hoppas att ni fortsätter njuta den här sommaren. Som sagt, det är bra. Jag har ungefär skola om det är lite mer än 3 veckor till. Så och så går väldigt sakta med honom de här dagarna kvar. Men, jag tänkte idag skicka på en liten musikhälsning här på min kanal. Det är faktiskt till en person, heter Jonathan Jönsson, han bor i Ystad. Ja, hoppas att du gillar låten. Kan man lite, jag vet inte vad jag ska säga, men jag tror du har hört den också. Då kör vi. Kallar du dig för en main squeeze? Gunboy blå som blir Chinese. Flowet så sjukt för hay fever. Miss Lee, här kommer natten med no strings. Popparna nytt som en notis. Så mycket ice, jag kan två freezers. Något som blir moralisk, man håller på alla med hand i pokaner. Dra med mig och ni väcker vulkaner. Släpper mig grejer och ni blir narkomaner. Hittar mig banka i köket, kalla mig för bankomat. Jag bankar mat och narkomaner. Bitch please, having a frog, we smoke trees. Så vi på toppen som JC. På helgen vi hänger med Young Lee. Här kommer natten med no strings. Här kommer natten med no strings. Poppar någon ut som en notis. Så mycket ice, jag har 2 freezers. Stanna på stället, oavsett vad som händer. Aina kommer. Det vi gör, stanna på stället, oavsett vad som händer. Aina kommer. När mina grabbar alla samlas, vi har hårdast kuk. Vi tjänar bara, bränner allt, men det tar aldrig slut. Som Adens balla, walla walla, den är fucking sjuk. Av mina kojan, ni hörde förut. Spinnen i nätet, jag med min näsig i äset. Skapar den bruninga gräset, har mina äses. Stäcker icke, den är näsig. Allt jag slänger det för tassig, Benjamin Classic. Fråga Harry, den är magic. Högst i rummet som du Travis, långt ifrån average. Står du mäcka på någon bebis, står du mäcka på någon bad bitch. Aina är en gris. Aina är en gris. Aina är en gris. Aina är en gris. Stanna på stället, oavsett vad som händer. Aina kommer. Det vi gör, stanna på stället, oavsett vad som händer. Aina kommer. 177, jag kan. Charlotte Tensta, Charlotte Hässelby. Fri Abdi, min broder. Fri Abdullah Mohammed, ni vet vilka ni är. Back mina bröder, jag älskar er. Förstår ni eller? Det är mig. Aina är en gris. Aina är en gris. Aina är en gris. Aina är en gris. Ja, jag hoppas att du blev väldigt glad för låten. Exakt. Jag vet inte riktigt vilken musik som du gillar, men jag hoppas att du blev glad för musiken i alla fall. Musikhälsningen. Men, vad ska jag säga? Vi hörs för nästa video. Och ja, så hörs vi. Hej då.